Okej, då ska vi fortsätta med multiplicera större tal. Större tal. Okej, och det här är fortfarande ställa upp, eller så som vi säger en algoritm. Algoritm. Så förra gången så tog vi ett större tal och ett ensiffrigt tal. Så nu ska vi prova att ta tvåsiffriga tal då. Så om vi har ett problem här som till exempel 13 gånger 42. Ja, nu då. Nu börjar, antingen så kan vi ju ta 10 gånger 42 och sen så tar vi 4 gånger, eller 3 gånger 42 och så lägger vi ihop det och så tänker vi. Men vi ger oss direkt på algoritmen här. Så då skriver jag det första talet överst. Och sen så skriver jag det andra talet nedanför. 42. Och kom ihåg, de ska vara kant i kant talen. Och sen så gör vi vårt streck. Och så gör vi ett litet multiplikationstabell, en tecken. Och förra gången så gjorde vi alltså 2 gånger 3 och 2 gånger 1. Och så skrev vi det här. Så då var vi färdiga med det. Så vi börjar med det. Det är precis likadant som innan. Så 2 gånger 3, det är 6. Ja, nu ska vi se här. Ska jag välja mina färger korrekt här. Så då skriver jag det som kommer från den övre raden i blått. Och det som kommer från den undre raden i den där, vad det nu är, lila, rosa. Okej. Vi tar 2 gånger 3, det blir 6. Skriver jag den under tvåan nu. Och sen så, jag börjar under tvåan. Och sen så tar vi 4 gånger, nej, 2 gånger 1. Och det är 2. Okej. Så nu är jag färdig med den här tvåan här. Nu ska jag fortsätta med fyran. Och då är det extremt viktigt att ni. Vi ska börja göra precis likadant som vi gjorde innan, men vi ska hoppa fram och börja skriva nedanför fyran istället. Så, nu tar jag då 4 gånger 3 och sen 4 gånger 1. Så vi tar 4 gånger 3, det är 12. Kommer ni ihåg, då skriver vi ettan i minnet och tvåan nu nedanför fyran där. Och sen så skriver vi 4 gånger 1 blir 4, 5. Där. Och nu måste vi göra ett nytt streck. Så. Och nu ska vi addera de här talen. Här är en osynlig nolla. Så om vi lägger ihop det här nu så blir det 6 plus 0 är 6. 2 plus 2 är 4. Och där har vi bara en femma. 546 är alltså svaret. Vi drar ett exempel till. Om vi har talet 72 som vi ska multiplicera med talet 19. Då tar vi första talet. Det var det som jag brukar göra i blått. Skriver det här. 72. Det är undre talet nedanför så att de hamnar i kant. Så här. Då har vi 19. Sen lägger vi bara till våra grejer så att det blir lite snyggt. Så. Och sen så sätter vi igång och räknar. 9 gånger 2 är 18. Och 9 gånger 7 är 63. Eftersom det är sista så skriver vi ut det här nu då. 63 plus 1 är 64. 64. Okej. Sen tar vi 1 gånger 2. 1 gånger 2. Det är alltså 2. Och 1 gånger 7. Det är 7. Och sen gör vi nya fina streck här. Och innan vi är färdiga så ska vi addera alla de här sakerna. Så då har vi alltså 8 plus ingenting är 8. 4 plus 2 är 6. Och 7 plus 6 är 13.
Så svaret är 1368. Vi tar ett exempel till. Då ska vi se här. Då tar vi talet 4213 gånger ja, vad ska vi ta? 36. Okej, okay, nu skriver vi första talet överst. 4213. Vi skriver andra talet nedanför så att de står kloss i kloss. 36. Och sen så stryker vi under det här. Och så gör vi det här snygga så att det blir fint, va? Och så sätter vi igång. 6 gånger 3. Det måste bli 18, va? 18. 10-talssiffran i minnet. 1-talssiffran här nere. 6 gånger 1 är 6. Plus minnet är 7. 6 gånger 2 är 12. Och 6 gånger 4 är 24. 25. 25. Så nu är jag färdig med sexan. Jag har gått igenom sexan med alla siffrorna. Och fått här ett tal. Nu ska jag börja med nästa rad. Och då måste jag hoppa fram ett steg. Kom ihåg det. Jag måste hoppa fram. Så nu när jag börjar skriva så ska jag börja skriva nedanför trean istället. Här ska jag börja skriva. Så då börjar vi helt enkelt med att skriva 3 gånger 3 är 9. Observera nu att jag hoppat fram ett steg. 3 gånger 1 är 3. 3 gånger 2 är 6. Och 3 gånger 4 är 12. Och här skriver jag ut det eftersom det är sista siffran. Och sen så stryker jag under. Zzt. Och jag är färdig nu när jag har adderat ihop alla de här sakerna. Så här står den 8. Okej. 9 plus 7 är 16. Okej, och då måste jag skriva en etta i minnet här uppe. 16. Sen, då har vi 3 plus 2 plus 1 är 6. Och sen så 5 plus 6, det är 11, en etta i minnet. Och sen har vi 2 plus 2 plus 1, det är 5. Och så en etta. Så svaret är alltså 151 668. Yes, så då är jag redo för nästa video när vi börjar köra med... Vi kan köra en video emellan när vi kör större tal på båda sidorna här. Det blir lite... Det blir stora tal, men det kan vara kul att bara ha sett det. Så vi ses.